Skal jeg gå til Efesierbrevet 5? Där som vi slutade i vers 7. Och där sammanhanget fortsätter ju framåt från vers 8 till 14 ska vi se på idag. Så jag tar och läser från vers 1. Får vi med sammanhanget, påminns om vad det här handlar om. Det var ett tag sedan jag predikade. Så 5 och 1 till 14 läser jag upp Efesierbrevet. Paulus skriver: bli därför Guds efterföljare som hans älskade barn och lev i kärlek, så som Kristus har älskat oss och utgett oss, sig själv för oss som en offergåva, ett väldoftande offer åt Gud. Men sexuell omoral och all orenhet och girighet ska inte ens nämnas bland er. Det anstår inte de heliga. Skamligt och dumt prat eller grova vitsar är också opassande. Tacka istället Gud. Ni ska veta att ingen som är sexuellt omoralisk, oren eller girig, alltså en avgudadyrkare, har någon arvedel i Kristi och Guds rike. Låt ingen bedra er med tomma ord. Allt sådant gör att Guds vrede drabbar olydnadens barn. Har därför inget med dem att göra. Tidigare var ni mörker, men nu är ni ljus i Herren. Lev då som ljusets barn, för ljusets frukt består i allt vad godhet, rättfärdighet och sanning heter. Och pröva vad som gläder Herren. Var inte delaktiga i mörkrets ofruktbara gärningar, utan avslöja dem istället. Vad de gör i hemlighet är skamligt till och med att nämna. Men allt som avslöjas av ljuset blir synligt, för allt som uppenbaras är ljus. Därför heter det: vakna du som sover, stå upp från de döda, och Kristus ska lysa över dig. Det var Herrens ord. Nu, Paulus, som jag upprepar varje gång så vi kommer ihåg vad jag har pratat om. Det är lite glest mellan mina predikningar ibland. Men Paulus har lagt fram Efesierbrevet. Han börjar som alltid brevet. Första delen är teologi, vad Gud har gjort. Sen kommer vad vi ska göra på grund av vad Gud har gjort. Teologi först, praktik sedan, nåd först, sedan handling. Nåd och frälsning kommer först, sedan kommer helgelsen. Efter det, inte helgelse först, bli helig så blir du frälst. Så han lagt fram teologin och han fortsätter här, uppmanar Efesierna till vad de ska göra från kapitel 4. Och inne i alla de här delarna så fortsätter han med teologin. Teologin som ger skälet bakom allt. Och i det här stycket som börjar i kapitel 5. Hon har talat om hur de ska bli Kristi efterhärmare, eller härma Kristus. Grunden för vad de ska göra är för att de ska bli lika Kristus. De ska se till vad Kristus har gjort och göra likadant. De ska härma Jesus. Härma Gud som älskade barn. Vandra i kärlek som Kristus har älskat er och gav sig själv som ett offer. Där vers 2 så talar han om porneia, orenhet, otukt, hor och girighet. Jag talade om förra predikan.
Jag talar mestadels om sexuell omoral där. Men han nämner girighet också. Så jag tror att jag vill bara säga lite i förbifarten här. Lite intressanta saker om girighet som jag har tänkt på sistone. Och jag predikade också från predikaren 5:9-14 där jag talar också om girighet. Vad består egentligen girighet av? En del säger att det är girighet att man är rik. Alla som är rika är per definition giriga. Och det kan vara så att de har kommit dit för att de har varit giriga. Försöker hitta predikaren. Fem och nio till 14. Att girighet. Att tillbe pengar. Tappar jag bort det fiskebruk också. Ja. Man talar om hur rikedom är förgängligt. Den som älskar pengar blir inte mätt på pengar. Den som älskar rikedom får aldrig nog. Också det är förgängligt. När ägodelarna förökas är det fler som förbrukar den. Vilken nytta har ägaren av dem? Utom att få se dem med ögonen. Ljuv är arbetarens son, men han må ha litet eller mycket att äta. Men den rikes överflöd ger honom ingen ro att sova. Och så vidare, ja. Förmögenheten fördärvas i en olycka och allt sånt. Vi har ekonomiska svåra tider, höga elräkningar, höga räkningar, saker är dyra. Vi har vår familj, eller jag och Melinda, måste akta oss för att vi försöker att räkna ut hur vi ska klara vår ekonomi. Melinda kommer att vara mammaledig. Hon kommer inte jobba. Vi kommer att ha låga inkomster några år framöver. Vi försöker att... Det här är inte ett kollekttal eller någonting när vi ber om pengar. Utan vi försöker att pussla ihop ekonomin. Hur ska vi klara det? Vad ska vi göra? Och där är en balansgång med girighet. Det är lätt att bli girig, att tänka på att vi ska försöka tjäna de här pengarna under tiden. Vi ska försöka göra investeringar så att vi får in mer pengar än vi brukar. Och sådana här saker. Och det blir lätt att man går över till att inte att vi försöker att överleva, utan vi försöker att få mer pengar. Få in massa pengar så att vi kan ta det lugnt. Kanske inte behöver jobba. Sådana där drömmar vet man är fel innerst inne. Det är girighet. Eller det blir lätt girighet att man försöker få in massa. Eller vill tjäna massa pengar mer och mer. Och man blir aldrig mätt på det. Har man som att klara sig så är man inte mätt på det. Man vill ha mer. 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 Och det är inget fel att ta ansvar för sin ekonomi. Inget fel att man ska försörja sig. Man ska försörja sin familj. Man ska se till att man har det, kan leva. Ha det bra. Vi har inget fattigdomsideal. Som i en del karismatiska, anabaptistiska och katolska sammanhang. Man måste vara fattig, annars är man inte kristen. Frågan är girighet. Sätter du förtröstan till att ha mycket pengar, är det det du ser fram emot? Eller förstår du vad Jesus säger? Samla inte skatter på jorden där mal förtär, där tjuvar bryter sig in. Samla skatter i himlen. Det är poltergeist i min telefon. Den ramlar ner överallt. Men man kan också vara girig fastän man är fattig.
Det är inte nödvändigtvis att man är rik. Paulus säger till dem som är rika, han säger inte till dem att ni måste bli fattiga för det är syndigt att vara rik. Det blir i andra Timoteus eller Titus. Han säger, säg till de rika att inte sätta sitt hopp till sådana osäkra saker som rikedom, utan använd det för att vara givmilda och samla en skatt som består, som aldrig fördärvas. Men han säger inte till dem att de måste sluta, det är ont i sig att vara rik. Använd rikedomen för att vara givmild och ge åt behövande. En annan intressant sak som också hade med detta som slog mig, det var hur det finns rika personer som säger att de ska bli ännu rikare så att de kan bli filantroper. Det var en kille som i höstas hade en bitcoinbank. Alla vet säkert vad bitcoin är. Ett sätt att ha pengar för sig själv och kunna överföra pengar digitalt direkt utan att ha en bank emellan. Så grundtanken med bitcoin är att inte ha en bank. Men så har det uppstått, för att människor är giriga, så uppstår det kryptobanker med olika bitcoin och kryptovalutor där folk kan gambla bort sina rikedomar med hoppet om att bli rik. Så det här som den här killen gjorde, han hade öppnat en sån här bank, han lurade alla på pengar. Alla satte in sina pengar och han använde själv folk som ville bli rika och investera, försöka tjäna pengar på kort tid. Han tog alla pengarna och gamblade själv med dem. Försökte manipulera priserna, försökte tjäna pengar på det. Och han blev känd som en filantrop. Han var med i tidningar, de intervjuade honom och han sa att han hade flera, vad var det, 10 miljarder dollar eller något sånt. Men han sa att jag ska bli en givmild person. Det kommer att sluta med, sa han, att min plan är att till slut ska jag bara ha kvar 1% av alla pengar och ska jag ge bort allt till de fattiga. Men det där hände aldrig. Han hade 10 miljarder dollar. Han var ändå inte nöjd. Han var inte nöjd med att ge bort de här 10 miljarderna dollar. Han skulle ha ännu mer så att han kunde ge ännu mer senare. Inte nu. Inte nu. Inte än. Jag ska bara ha lite mer så att jag kan ge ännu mer senare. Till slut så kraschade allt. Han står inför rättsliga åtgärder. Och folk som hade sina pengar där inne, som var giriga nog att de ville tjäna extra på, ja, eller bara helt enkelt lurade, inget fel att ha investeringar, men de går emot själva syftet med de här valutorna, att sätta in det på en bank. Men i alla fall, ja, ska inte säga för mycket om det. Folk förlorar sina pengar. Mycket av det handlar om girighet. De ville ha mer och mer och mer. Det tog aldrig slut. De började förlora pengar istället. Istället för att stänga ner och säga okej, nu slutar vi. Vi ska inte förlora mer. Vi sätter stopp här. Så fortsätter de. De ville ha mer och mer. Fast de förlorade mer och mer. Så där har vi girighet. Vi ser fördärvet med girighet. Hur de förloras så där snabbt. Hur någon vinner ära och beröm. Så. Fortsätter Paulus. Han varnar dem för otukt och girighet och allt detta. Och fortsätter tala till dem att de är ljusets barn. Kristna är ljusets barn. Och ska leva som sådana.
så de ska vandra som ljusets barn. Han säger att ni var en gång i mörker. I vers 8. Ni var en gång i mörker, men nu är ni ljus i Herren. De har gått, de personer som har gått över från mörker till liv, till ljus. Han påminner dem. Så ni var en gång mörker. Han har talat tidigare i vers 4 och 18 till dem. Om de som var utan Kristus, som är utan Kristus. De är tomma i sina sinnen. Och han säger i vers 17, ni vandrar inte längre så här som de. I sinnens tomhet och förmörkade i förståndet. De var i mörker. Vandrade i mörker. Förmörkade till sitt sinne. Hade inget förstånd om sin synd. Hur förfärlig synden är. De var främmande för Gud, för livet i Gud. Mörka i sina förstånd. Som det står så fint i Romarbrevet 1 och kapitel 1. Att mörkret sänkte sig över deras oförståndiga hjärtan. I det att de levde och vandrade i synd. Men nu, de kristna vandrar inte längre på det här sättet. Nu är ni ljus i Herren. Har gått över från det här mörkret till ljus. Han använder en bild av ljus och mörker. Ni är ljus och ni ska vandra som ljuset. Och hur är det att vandra i ljuset? Att leva i ljuset? Han förklarar vidare i vers 9. Talar om ljusets frukt. Andens frukt. Vad innebär egentligen ljus? Är det bara att ha en ficklampa framför sig så att man ser var man går? Så att man ser vad man ska göra? Ljuset bär frukt. Ljuset är att leva på ett visst sätt. Det bär frukt i godhet. Vänlighet, givmildhet som vi talat om. Goda gärningar mot andra. Att vara god. Rättfärdighet också. Göra det som är rätt inför Herren. Följa hans bud. Hans ord är en lykta, ett ljus. Inte för att vi ska veta vilka karriärsteg vi ska ta eller vad vi ska göra i härnäst. Men vi vandrar i hans bud. Det är ljuset, det är lyktan. Det som är rättfärdigt och gott. Och i sanning. I sanning, det har Paulus också talat om under i den här boken. I Efesierbrevet. Att tala sanning med varandra. Vara sanna mot varandra. Ärliga, uppriktiga, bekännande. Bekännande varandras synd. Inte ljuga och dölja saker och ting. Sen i vers 10. Där utvärderar ni vad som är gott. Vad som behagar Herren. Här kan det vara att medans ni gör det här. Medans ni vandrar i ljuset. Medans ni bär frukt i all godhet och rättfärdighet och sanning. I och med att ni gör detta, eller samtidigt som ni gör detta, så utvärderar ni vad som är behagligt för Herren. Vad som behagar Herren. Att det grekiska ordet betyder dokimazo. Betyder att utvärdera. Att godkänna någonting, att undersöka någonting, göra en undersökning och reda ut och komma fram till en slutsats och utvärdera någonting. Att pröva någonting, att prova någonting och godkänna det och visa vad som är godkänt.
Vandrar man i ljuset är man mån om att bära frukt i godhet, sannhet och rättfärdighet. Så är man noga med att utvärdera vad som är detta, vad det är som behagar Herren i varje given situation. I det här som jag står inför. I den situationen man står i, vad är det som behagar Herren? Och då är det som en, att ha ett ljus för sin stig, för man tar stegen framåt. Steg för steg, vad ska jag göra här? Vilket är det som behagar Herren? Vad är det som är gott och rättfärdigt och sant att göra just nu? Och så slår man upp skriften, granskar skriften, läser, lär sig en översikt av vad Guds bud är, vad det är som behagar Herren, hur det är man ska leva. Och så finner man en slutsats och har utvärderat vad det är som behagar Herren. Och vandrar som ljusets barn, vandrar i ljuset. Och sedan tar man avstånd ifrån mörkret. Vers 11. Har ingen gemenskap. Han befaller dem här. Ha inte gemenskap med de fruktlösa gärningarna i mörkret. Eller mörkrets fruktlösa eller ofruktsamma gärningar. När du vandrar i ljuset så har du ingenting med mörkret att göra. Med de gärningarna som är mörka och fruktlösa och skamliga. Utan fördöma dem. Ska tillrättavisa dem i slutet av vers 11. Ska inte ha någonting att göra med dem annat än att tillrättavisa dem. Annat än att fördöma dem. Ta kraftigt avstånd och fördöm mörkrets ofruktbara gärningar. De fruktlösa gärningarna. Då vandrar man också i ljuset. För allt som tillrättavisas, vers 13, uppenbaras, avslöjas av ljuset. Ljuset avslöjar mörkret. Ljuset avslöjar vad som finns i mörkret. När man tänder en lampa, går in i ett mörkt rum, så vet du inte vad som finns där, för du ser ingenting. Men du tänder en lampa och så ser du vad som finns i mörkret. När det gäller människans mörker, när man tänder en lampa i en människas hjärta, så är det inga vackra saker man får se. Det innersta avslöjas. Det säger Jesus. Jesus lyser med lampan över människans hjärta. Han avslöjar vad som finns i människans hjärta. Han vet vad som finns. Vad är det han säger om människohjärtat? Från människans inre, från hennes hjärta, kommer mord, otukt, äktenskapsbrott, orenhet, lögner, mened. Allt detta finns redan inne i människan och gör henne oren, gör henne smutsig. Jesus avslöjar människans mörker, mörkret, människohjärtat. Och det gör vi när vi tillrättavisar, när kristna tillrättavisar mörkret. Inte har något med det att göra, men se det, avslöja det, tillrättavisa det. Då är det ett ljus som lyser och avslöjar. Det som tillrättavisas avslöjas av ljuset. För allt som avslöjar är ljus. Det är mörkt. Man ser ingenting.
Solen går upp, en lampa tänds. Så ser man allting som finns där och avslöjar allting. Det här är bilden. Så dels frukt. Ljus är godhet, rättfärdighet, att vandra och leva på ett gott och rättfärdigt, fromt, gudfruktigt sätt och få utvärdera vad som är rätt och vad som behagar Herren, men också att avslöja och tillrättavisa och förmana och ta avstånd ifrån det som är mörkt och misshagar Herren. Och det är det som han har nämnt tidigare, de här synderna, och kommer fortsätta nämna synd och avslöja och tillrättavisa dem. Och den teologiska sanningen han motiverar allting med just här. Han använder teologiska sanningar, som sagt, i varje sektion har han någon teologisk sanning som han använder för att mana efesierna, uppmana och uppmuntra dem till goda gärningar. De ska göra som Gud, de ska härma Gud. I vers 1, som Guds älskade barn, de ska bli lika Kristus och handla därför. Och här påminner han dem om att de är ljusets barn. Eftersom ni är ljusets barn så ska ni vandra som ljusets barn. Detta är den teologiska sanningen som han lyfter fram för att argumentera ännu mer för varför de ska sluta synda, varför de inte ska synda längre, varför de ska fortsätta göra det som är gott, fortsätta härma Jesus. Han använder alla argument han kan från teologin för att argumentera för dem. Som om det inte är tillräckligt tydligt redan, fortsätter han bara att hamra på med de teologiska sanningarna som motiverar till den rätta praktiken. Den rätta praktiken. Så det visar sig att kristna är ljusets barn i vers 8. Ni ska vandra som ljusets barn. För ni är ljus i Herren. Och de är kallade att vandra som sådana. De är inte kallade till att göra någonting som de inte är. Någonting som de inte kan. Någonting som är främmande för dem, för deras natur. De har blivit nya skapelser i Herren. De har fått en ny natur. De har blivit, gått över från mörker till ljus. Kallas till att vandra som sådana. De ska bära frukt i godhet, rättfärdighet och sanning. De ska bära frukt för att de är redan det de är. Ett äppelträd bär äpplen för att det är ett äppelträd. Ett äppelträd börjar inte först med att vara ett päronträd och sen försöker det bära äpplen istället för att kunna bli ett äppelträd. Eller apelsinträd eller ananas eller... Ett äppelträd bär sin frukt. Varje träd bär sin frukt. Som skapelseberättelsen säger. Varje träd bär sin frukt. Och ljusets barn bär ljusets frukt därför att de är ljusets barn. Inte för att de försöker bära. Inte för att de är mörkrets träd. Och börjar att försöka bära ljusets frukt. För att bli ljusets, ett ljusträd. De bär frukt därför att de är
ljusets barn. De bär ljusets frukter för att de är ljusets barn. Det här visar att frälsning föregår gärningar. Alltså frälsning kommer först, sedan kommer gärningarna. Man frälser inte sig själv genom att göra goda gärningar. Man gör inte sig själv till rättfärdig genom att göra rättfärdiga saker. Utan därför att man redan är frälst. Därför att man redan är rättfärdiggjord. Därför att man redan är ett ljusets barn. Så bär man ljusets frukt. Man bär frukten i goda gärningar. De är ljusets barn därför de är Guds barn. Och Gud är ljus och inget mörker finns i honom. Första Johannesbrevet. Gud är ljus och inget mörker finns i honom. Och därför, eftersom vi är Guds barn, så bär vi, är vi ljusets barn och bär hans frukt. Och på detta sätt visar det sig vem som är Guds barn och vem som inte är det. Vem som är djävulens barn, vem som är mörk. För om man är ett sant ljusets barn så kommer man att bära frukt. Bära ljusets frukt i godhet, rättfärdighet och sanning. Vad är det då att vara ljusets barn? Ja, att bära frukt, sanning. Men också att man bekänner sin synd. Man för ut synden i ljuset. Man kommer ut i ljuset med sin synd. Det säger Johannes i första Johannesbrevet också. Gud är ljus och inget mörker finns i honom. Vad kopplar han detta till? Han kopplar det till syndabekännelse. Han säger att om vi säger att vi inte har synd så vandrar vi i mörker. Och har inte gemenskap med honom. Men om vi säger att vi har gemenskap med honom och vandrar i mörker, ljuger vi och handlar inte efter sanningen. Men om vi vandrar i ljuset liksom han är i ljuset, då har vi gemenskap med varandra. Och Jesu, hans sons blod, renar oss ifrån synd. Om vi säger att vi inte har synd, bedrar vi oss själva och sanningen finns inte i oss. Här lägger han två parallella saker bredvid varandra. Först i vers 6. Om vi säger att vi har gemenskap med honom och vandrar i mörkret, ljuger vi och handlar inte efter sanningen. Där står parallellt med vers 8. Om vi säger att vi inte har synd, bedrar vi oss själva och sanningen finns inte i oss. Då är vi fortfarande i mörker. Vi bekänner inte synden. Vi är inte ute i ljuset. Men om vi bekänner våra synder så är han rättfärdig och förlåter oss våra synder. Då kommer vi ut i ljuset och har gemenskap med Gud i ljuset. Man bekänner sin synd om man är ett ljusets barn. Måste inte bekänna all synd, man måste inte gå och bikta sig för någon eller sådär, men bekänner sin synd inför Gud. Och här är skillnaden mot att vandra i mörker. Man lever i synd och är skamlig och skäms och sitter i mörkret med sin synd i hemlighet. Där står det vers 12. Det som görs av dem i mörker är skamligt att tala om. De handlar i mörkret.
De gör saker i mörkret för de vet att det är fel. De gör saker i hemlighet och smyger med det för de vet att det är fel. Och därför vandrar de i mörkret och syndar och lever i synd. Och det är också det att de vill vara kvar i mörkret för de vill inte komma ut i ljuset. De vill inte bli avslöjade och frälsta. De skäms eller älskar mörkret och vill inte komma ut i ljuset. Det här talar Jesus om i Johannes 3 och 19. Och detta är domen. Ljuset kom in i världen, men människorna älskade mörkret mer än ljuset, eftersom deras gärningar var onda. Och den som gör det onda hatar ljuset och kommer inte till ljuset för att hans gärningar inte ska avslöjas. De älskar mörkret mer än ljuset för deras gärningar är onda. Och de hatar ljuset och vill inte komma ut i ljuset för då blir de avslöjade. Då blir deras gärningar avslöjade. Och det är det att vara vandra i mörker. Vandra i det moraliska mörkret. Vandra i synd, leva i synd, älska sin synd, älska det onda. Älska sin synd och inte vilja bekänna. Vara för stolta för att erkänna sig som syndare. För att erkänna sina fel. De är för stolta och de antingen skäms de för sin synd eller så är de för stolta för att vilja erkänna det. Så älskar de synden och vill inte få bort uppenbara synden. Därför vandrar de i mörkret. De vill inte komma ut i ljuset och erkänna det. Erkänna sin synd. Men Paulus säger, ni är ljus i Herren. Det är inte i er själva som ni är ljus. Ni har inte åstadkommit något i er själva. Ni har inte åstadkommit ljusets frukt av er själva. Utan det är i Herren som ni är ljus. Det är i honom och i hans rättfärdighet. Ni har fått hans verk, hans gärningar tillräknade er. Ni har fått hans rättfärdighet tillräknade er. Ni är rättfärdiga i honom, i Herren. Ni är ljus i Herren för att han är ljus. Och ni är i honom. Och ni förblir i honom. Och bär frukt, Johannes igen. När ni förblir i honom så bär ni frukt. Förbli i mig så kommer ni att bära frukt. Johannes är mycket inne på det här språk med ljus. Att Jesus är ljuset, Gud är ljus. Jesus är världens ljus. Så länge jag är i världen så är jag världens ljus. Det är han som är ljuset. Och i honom så är vi också ljus. Ljuset. Kristus är ljuset och i honom är vi ljuset. Det är ljus som är moraliskt rättfärdigt och bär moraliskt rätt frukt. Men också det ljus som avslöjar, tillrättavisar, förmanar. Världen omkring oss är full av mörker. Vi säger att det går mot ljusare tider när solen börjar lysa längre. Men det är bara en symbol för ljuset från Herren. Andligt sett så är det fortfarande mörker omkring oss. Hela världen är mörk. Full av synd, full av ondska. Full av krig. Full av hat. Full av avgudadyrkan. Full av ondska.
Församlingen är ljuset i världen. Församlingen är ljuset. Världens ljus. Som Jesus säger, ni är världens ljus. Ni är världens ljus, säger han till sitt folk, till sina lärjungar, till hela församlingen över jorden. Har ni sett en sån här satellitbild över jorden när det är natt? Och så ser man på vissa ställen är det mycket gatulampor så att det syns ända upp till rymden. Det här är församlingen över en mörk jord. Ett mörkt jordklot. Så syns det ljusglimtar på varje plats där en Guds församling finns. Något som lyser där i mörkret. Men lyser inte upp hela jorden. Bara där de är. Och sin omkrets. Det här är så vi har det. Den här församlingen som är här. Vi som är här. Vi är ljuset här som vi är. Om du skulle se en satellitkarta över Jakobstad. Skulle du se en liten ljusprick. En andlig satellitkarta alltså. Skulle du se en ljusprick. Med mörker omkring. Endast för att Herren har satt en ljusstake som brinner här med en lampa i. Eller lykta. Lyktstolpe. Församlingen här är ljuset i det här mörka området. Och på andra platser så finns det andra församlingar som är ljuset där de är. Vi lyser här. Hur ska vi göra för att lysa som församling och som enskilda personer? Vi är ljus. Vi ska vara ljus bland de förlorade som ni har omkring er, i er krets, i släkt, vänner som inte känner Herren. Där ska ni vara ljus. Ska inte ta avstånd ifrån personerna. När Paulus säger, ha ingenting att göra med mörkrets gärningar. Så säger han inte, ha ingenting att göra med mörkrets personer. Ha ingenting att göra med syndare. Men han säger, ha inte delaktighet i deras mörka, onda gärningar. Ha inte delaktighet i synden. Handla inte som de gör. Ta inte avstånd från personerna. Säg upp bekantskapen för att någon inte känner Jesus. Men ta avstånd ifrån deras gärningar. Visa inget godkännande för dem när de talar varmt om sina älsklingssynder. Sitt drickande, sin otukt, sina alla sådana saker de sysslar med som är skamligt att ens nämna. Visa inget godkännande åt dem. Visa inte att ni nickar och skrattar och tycker att det låter trevligt i det ni tänkte göra, även om jag själv inte tänker göra det. Nej. Nu ska jag tillrättavisa dem. Det är en del av att vara ljus. Vi talar om och det är inte fel, men talar om att vi är ljus på, jag är ett ljus på min arbetsplats för där är jag kristen och jag är trevlig och snäll mot alla och alla tycker om mig och jag får hela arbetsplatsen att må bra för de andra är elaka mot varandra och, eller hur det är. Det är inte bara så. Det är inte bara så att en kristen som är rättfärdig och hederlig och handla gott och inte är fiende med någon fysiskt sett, egoistiskt sett, har uppför sig gott mot alla. Det är inte bara det som det innebär att vara ett ljus.
utan också det här avslöjande ljuset som tillrättavisar, som förmanar synden, som avslöjar, som påtalar synden i våra vänners liv, i deras liv. Ska tillrättavisa dem, ha ingenting att göra med mörkrets gärningar, utan tillrättavisa dem istället. Vi har politiker som tar avstånd från saker och ting och fördömer saker och ting, och sen så cancelar man någon, tar helt avstånd från personen, bort med personen, vi har ingenting att göra med dem längre. Säg upp deras kontrakt. Nu får de inget jobb längre. Bara för att de sa något som inte stämde med värdegrunden. Såna är vi inte som kristna. Vi ska ta avstånd och tillrättavisa. Men vi ska inte cancella folk från våra liv. Säg att nu är det stopp. Hej då. Jag har ingenting mer med dig att göra, för du är en syndare. Och jag är rättfärdig. Jag ska inte ha något med det att göra. Så gör vi inte. Så är det inte. Det här är den världsliga religionens sätt att se på saker. Ta avstånd från de som är orena. Bort från de spetälska syndarna som smutsar ner oss. Så är det inte med kristna. Vi är ljus i mörkret. Och man kan inte dölja ljuset. Om man sätter ljuset under en hink så syns det inte längre. Jehovas vittnen tar också de här texterna och säger att vi ska inte ha någonting att göra med utomstående. Vi ska bara knacka på hos dem. Det är allt vi har att göra med dem. Vi har våra egna städbolag, våra egna skolor där våra barn får vara. Där vi och arbetar med varandra. Inga otroende arbetskamrater. Inga otroende vänner. Se upp bekantskapen med alla släktingar som inte är med i Jehovas vittnen. Se upp bekantskapen med era barn om de lämnar Jehovas vittnen. Det här är deras vantolkning av texten. Paulus säger, ni kan inte lämna världen. Första Korinthierbrevet 5. Jag sa, ni ska inte ha någonting att göra med otuktiga, men jag menar inte världens otuktiga. För då skulle ni behöva lämna världen. Den är full av otuktiga avgudadyrkare. Jag menar, om någon kallar sig broder, då ska ni utöva församlingsdisciplin. Och tillrättavisa honom. Och be och hoppas att han kommer tillbaka. Inte helt stänga av kontakten. Så gör vi inte för dem. Vi vittnar om evangeliet. Vi är ljus för att vi avslöjar synden. Och vittnar om ljuset. Herren Jesus och hans evangelium. Hur han dog för syndare så att de kan bli frälsta. Och få evigt liv. Och vandrar i ljuset på ett sätt som reflekterar Kristi ljus. Lev på ett sätt som ärar honom. Utvärdera vad som är behagligt för honom. Och ärar Gud. Och sista versen. Här avslutar Paulus. Därför står det, vakna upp du som sover och stå upp från de döda och Kristus ska lysa på dig. Det här är till dem som ännu inte har vaknat, som ännu inte är ljus, som är kvar i mörkret. Uppmuntran och inbjudan går till dem, gå till er om du inte är troende, om du vet att du redan fortfarande vandrar i mörkret. Var inte för, du ska skämmas för din synd, men du ska inte skämmas så mycket att du inte vågar erkänna den.
och kommer ut i ljuset, så att du kan bli frälst, så att du kan bli räddad, så att du kan få förlåtelse för den. Hur viktigt är det att hålla fast vid sin stolthet och sin skam när det kostar en evighet i eldsjön? Våga svälja skammen. Våga svälja stoltheten. Kom ut i ljuset och bekänn, så att du kan bli frälst. Till varje pris gör vad du kan. Ta varje pris för att bli frälst. Och du kan inte frälsa dig själv. Du måste komma till ljuset och vakna upp. Du måste väckas upp av honom. Du är död. Du kan inte väcka dig själv. Du kan inte vakna från din dödhet. Men du måste, du som är död i dina gärningar, honom ska Herren uppväcka tillsammans med Kristus. Ni som var döda i era överträdelser och gärningar, ni har blivit uppväckta med Kristus. Det krävs suverän nåd, Guds egen nåd, för att väcka er från de döda. Det här är väckelsens ljus. Det här som är väckelse, när det kommer ljus, när synd avslöjas, när människor blir tillrättavisade, när ondskan avslöjas och människor vaknas ur sin dödhet och får förstå och se. Du vet säkert att det pågår något som kallas en väckelse i, vad heter det, Asbury. Skrivs om i vissa tidningar och allt sånt. Jag skrev om det också. Men vad ser man där? Ser man egentligen någon väckelse äga rum? Man ser kristna som står och dansar och hoppar och sjunger och talar i tungor och ber, försöker hela varandra och talar om terapi i vardagen snarare än om frälsning från synd. Och så kom det fram också att det är homosexuella som leder lovsången. De sysslar med woke-grejer. Det är en woke-väckelse. Vi ska ha homosexuella och transpersoner och färgade som ska leda lovsången. Det visar sig att det är någonting annat. Inte någonting där synden och mörkret tas avstånd ifrån, utan där man fortsätter identifiera sig med sin synd. Och väckelse är först att ljuset skiner fram och avslöjas och tillrättavisar synd. Och människor vågar komma ut i ljuset för att Gud verkar i dem och väcker dem från deras dödhet. Så de kommer ut i sina mörka gravar, kommer ut i ljuset och bekänner sin synd efter att de hört ordet, lagens ljus, predikas. Kommer ut, bekänner, får höra evangeliet, får höra om ljuset, komma ut i ljuset, höra ännu mer om ljuset, lära sig sanningen, omvända sig. Det faktum att saker görs i hemlighet visar att ni skäms för det ni gör. Det visar att ni vet att det är fel. Det som ni gör i mörkret när ingen ser på. Om det inte hade varit fel hade det inte varit något att skämmas för. Det hade inte varit något fel med att göra det utomhus eller bland folk, där folk kan se det. Det finns mycket som görs i hemlighet som folk smyger med. Fifflar. Sånt som de inte vill att andra ska få reda på. För att de vet att det är fel.
Ni vet att er synd är fel och skamlig och ond och mörk. Det finns många av er som inte bara älskar er synd utan också skäms för den. Och inte vågar komma ut i ljuset. Men kom ut i ljuset. Om Herren uppväcker er, vakna upp och stå upp och kom ut i ljuset och låt Kristus lysa över er. Så att ni kan bli frälsta. Så att ni kan bli frälsta. Inget är viktigare. Ingenting är viktigare. Nu ska jag stänga ner här för jag vet inte hur länge jag har hållit på. Som vanligt glömmer jag att se på klockan var jag är någonstans. Men avslutar här, sammanfattar allt med att vi kallas alltså av den här texten att leva som ljusets barn. De vi redan är. Gud är ljus. Jesus är ljuset. Församlingen är världens ljus. Vi är ljus i Herren. Och vi ska sträva efter att vara ljus. Vi vet att vi är ljus, men vi kan lysa ännu mer. Lysa ännu mer bland världen. Genom hederligt levande, gott levande. Också genom att ta avstånd och tillrättavisa och varna och fördöma det som är fel. Ska göra detta ännu mer. Fortsätta ännu mer. En del gör inte så mycket. Andra gör det mer. Vi kan alla försöka ännu mer. Fortsätta ännu mer. Att vara ljus i Herren. Och ni som är otroende, kliv upp. Vakna upp. Och låt Kristus lysa över er. Kom ut i ljuset. Bekänn er synd. Så att ni kan bli frälsta. Låt oss be. Herre, vi tackar dig för ditt ord och ber. Hoppas att vi får med oss någonting här och att du använder det för att verka i oss. Du verkar genom ditt ord, du verkar genom svaga kärl, usla förkunnare. Vi är tacksamma för att du har gett oss ljus, att vi har ljus, att vi vet och känner dig. Har ljuset från ditt ord. Att vi har blivit frälsta, att vi har fått komma ut i ljuset. Att där finns frid och glädje och fröjd och godhet och rättfärdighet och kärlek. Herre, vi ber att mörkret ska vika. Att ljuset ska lysa ut ännu mer. Kom Herre med ljus och väckelse omkring oss. Låt vårt ljus lysa runt här, runt denna plats. Lysa upp platsen. I det dunkla och dystra mörkret, låt ljuset lysa fram. Låt ditt evangelium lysa ut och gå ut. Härifrån, från oss. Och ge frälsning och väckelse, Herre. Låt det spridas, öka och bli större och större. Som när man ser de stora storstäderna, hur deras ljus lyser upp en stor plats. Låt det bli så andligt, Herre. På denna lilla plats och på många andra små platser där dina församlingar finns. I Jesu namn. Amen.